Jo allihopa, nu ska vi till stranden, eller vi är vid stranden, vi bor jättenära stranden. Så här ser det ut, där är en strand. Och så är det en annan strand här. Den här tycker jag personligen ser lite bättre ut. Så vi tänkte faktiskt rulla ner här och kolla hur det är. Men först och främst, bara kolla den här viewen alltså. Den är fan magisk, helt ärligt. Eller vad säger du? Den är väldigt, väldigt kokilianus. Kokilianus flianus. Jävlar vad stor stranden var där, kolla. Hej. Ser ut som bar där borta. Dit ska vi och kinga lite. Nej men jävligt fett det. Här kan vi ta coola bilder. Här kan vi ta riktigt nice bilder. Ja, det kan vi fett. Ja, verkligen. Frågan är bara om det finns en solstol ledigt. För jag kan inte dega bara på stranden liksom. Vi kan bara lägga oss här på och klippa. Nej, vet fan. Men vi ska då ner till stranden nu. Tanna lite. Jag tischar på mig, jag vet att det är fett varmt. Men det är såhär, jag är blek och lökig. Så ni får se mig när jag får... Gör som mig. Ja, men jag vet. Men då är du rippad året runt. Oavsett om du käkar på BAP varje dag liksom. Det är inte jag. Så vi drar ner till stranden, jag får lite tan. Sen får ni se min kagge efteråt. Skitnice. Vi rullar ner, häng med. Habla engels. You speak English? A little. Quanto cuesta one like boat? 20 euro for 1 hour. 20 euro for 1 hour. 20 euro for 1 hour. Okay, are there like different prices on different or all the same? No, all the same. Thank you, gracias. Yeah. Kanske 200 spänn i timmen. För båt? Ja, det är fan dyrt. Det är fan mycket dyrt. Det är mycket dyrt. Ska vi känna på vattnet? Ja, jag har ingen aning om vattnet är helt. Det är typ jag 25. Tror att det är kallt som fan. Jag tror också att det kan kännas ganska kallt. Oh. Ja, det är för att det är så varmt i luften alltså. Oh my god. Det är ju lätt över 20 grader i vattnet någonting. Men det känns ju... Det är fan iskallt. Nej, det är fan. Jo, hörru! Jag undrar vad han håller på med, det är kallt som fan. Du har gått på varm sand nu i 10 minuter. Klart som fan, det känns kallt. Okej, då känner jag med fingret. Hallå, kom tillbaka, hallå, hej. Kom tillbaka, prata med dig. Nej, det är fan lika kallt. Nu hämtar vi lite solstolar. Are you a... We're vlogging for YouTube. Ah, for YouTube? Yeah, you wanna be? No, don't do that. The police is looking for me. No. No. FAB looking for me. FBI, it's FBI, FBI. Jo, vi har varit på stranden nu, vi har solat, men vi kan inte filma när vi ligger och solar, för det är tråkigt som fan. Så ska ni ligger bara på en solstol och bara degar in, det är inte nice liksom. Ska ni sitta och kolla på när vi blir bruna? Det är så här, nej. Men nu är i alla fall solat, vi har fått lite tan. Snyggt. Ja. Du har ingenting, men det är en annan femma. Ja. Vi ska kolla typ, alltså den där baren. Sen ska vi hitta en liten moppe, vi behöver en skoter som vi kan åka runt och leka på. Jag har inte körkort men... Jag har Samuel har. Just det. Har jag glass runt munnen? Har jag glass runt munnen? Nej. Har jag här? Jättelite här, annars. Schysst att du säger det nu Daniel. Ja, för att jag såg det nu. Men nu ska jag i alla fall gå och haffa lite... Haffa lite gubbs. Vi är på jakt efter vatten just nu. Här... What the fuck? Alltså Daniel, kolla här. Daniel, kom ut. Det är en tech-affär som säljer så här teknologi. Och mitt i allting så bara drickor där. Hej, det är smitt faktiskt. Kolla här, massa tech-grejer som bara drinkish. Ska vi testa såna här då? Jag köper de här vattnen som står i solen, gott. Jag tror många vet det, men man kan inte dricka vattnet som är direkt i kranen på hotellrummet. Det är massa skit i det liksom, det går inte. Ja, exakt. Så vi måste hitta vårt, eller måste köpa på någon supermarket eller någon krypinaffär. Så vi går och letar lite här, men det finns ju massa grejer, det är lugnt liksom. Hur ser det ut? Vi ska visa en typical krypin butik. Ja, många fattar inte vad det är, men nu ska vi se. En krypin måste ha allt, måste ha fake Gucci, måste en krypin ha. Mm. Och sen så är de öppna på natten och de är väldigt, när man går in så är det väldigt smalt så man måste krypa sig in. Exakt. Där har ni krypin. Här har vi hittat en typisk krypin som heter Friendship Shop. Här ska vi gå in, okej. Okay. Det är väldigt, kolla, det är väldigt liksom... Man kryper verkligen in här. Ni ser ju, man... Vi har, här kan du inte gå in. Vi har krypt in och kollat fasta liksom. Men det måste ju ha... de måste ju ha Gucci för att det ska vara en krypin. Så vi kollar om vi hittar någon Gucci. Ja, här. Jackpot. Här har de Gucci-kepsar. De går på... vad blir det? Oj. 60 kronor, 70 kronor ungefär. Ja. 7 euro. Åk hit om ni vill ha kap. Wow. Med Gucci. De är gångerna väldigt små så att man verkligen måste... Här är dock en stor kryp in. Det här är verkligen en sån här kryp ut. Ja, där är en kryp ut. Där är en kryp ut. Ett apotek.
Eller, apotek, jag vet inte vad det är, men det här är inte, jag tror att det är ett apotek. Det här är inte apotek hjärtat, det är apotek korset. Ja. Tror jag. Ja. Parm, vad fan heter det? Parm. Många verkar undra vad vi gör på ett apotek när vi är utomlands liksom på semester, men det är för att jag kommer ta det längre in i videon för jag pratar inte så snack om det nu. Men vi ska kolla om de har det vi söker. Det hoppas jag att de har i alla fall. Vi kollar helt enkelt. Här har vi mera krypa in butiker. Här kan ni verkligen krypa in om ni vill. Men kan man krypa ut? Det vet ingen vet. Ska vi gå och leta Supreme i krypa in butiker? De verkar inte ha Supreme och sånt där. Det har jag faktiskt märkt. De har inte det. Det är mer så här Gucci eller LV-grejer. De har inte kommit så långt. Alltså den här katten har varit här sen vi kom hit. Men han ska kröka med oss. Ska han kröka med oss? Kom, vill ha mjölk? Kom, gå bara. Kolla, det här är Katrik. Den kommer kolla efter oss. Den verkar inte vilja följa med Daniel. Daniel, vet du hur mycket jävla skit den har på sig? Kom då. Vad fan gör du? Vår medicin, Daniel. Jag går till det med. Tjena! Tjena! Jag ville bara klappa på honom. Ja! Wow! Okej, nu är jag på rummet, mina damer och herrar och tjurdas och tjurdinor. Nej, jag är inte Anusson till mina. Schysst, Daniel. Schysst. Moget. Nu är jag i alla fall på rummet. Vi drog till ett apotek och köpte den här. Det här är en blomma typ skulle man kunna. Det är en blomma egentligen, det är en växt. Vad heter den? Den heter en chinaka. Vad heter den här? En chinasia. En chinasia, jag säger. Men han sa typ såhär. Han bara, en chinasia. Jag hör inte. Vad heter den egentligen? Fläderblom, nej. Nej, det heter någonting. Ja, skitsamma. Det är en blomma i alla fall som är fett bra. Man blir frisk ganska snabbt av den. Och det är C-vitamin i den också. Den kostar egentligen 15 euro. Men vi lyckades. Sverige är bara 14 euro på. Så vi bara, vi har bara 14 euro på här. Man bara, it's okay. Kostar lika mycket som vi laddare. Ja, alltså hur fan kan man pruta på ett apotek? Skulle man gå till Sverige och bara, tja. Jag vill köpa, den här salavallen kostar 200 spänn. Men jag bara 190 på mig, okej. Okay. De skulle bara nej. Alltså här så här. Jag har dock fått göra i en godiskiosk. Jag hade så här. Ja men där går det ju, för det är så här kilo och grejer, men skitsamma. Så den ser så här. En tablett. Och det är lite allt möjligt godis som här, jag vet inte. Jag är röd. Som fan, jag sa det innan, ja. Alltså jag bara suttit ute i solen typ så här 2 timmar kanske. Ja. Daniel sa att han bara, där bruna tabletter. Han bara, det är någon som säkert har bajsat till dem och bara gott. Det ser ju inte så fin ut. Vänta. Det luktar kattmat, jag skojar inte. Det luktar kattmat. Åh. Fy fan. Vi sväljer det snabbt bara. Hur många ska vi ens ta? Un enso formulation. Ja men det är väl säkert en. Ja. Mm, gott godis. Snyggt! Många kanske undrar varför vi köpte den här tabletterna, alltså typ medicin, vad fan det är. Hata inte på Samuel nu, men han är sjuk. Ja, du droppar bomben åt mig, det var lika bra. Alltså grejen är så här, fan! Fan, jag har varit sjuk över 2 månader, men det är min kött och feber, det har jag inte längre. Men, jag känner mig frisk, jag gymmade, allt var lugnt. Nej men sen så när vi skulle flyga nu, jag dygnade. Jag sov typ 20 minuter, vilket är typ dygna. För det var ett problem med Daniel och hans pass. Jag kunde inte sova för jag bara okej, shit, jag kommer behöva flyga utomlands själv. Så jag kunde typ inte somna. Så jag var uppe hela natten. Redan natten, vi åkte vid typ 4 på morgonen. Så det var typ, och jag somnade annars typ såhär vid 2 typ. Så det var jag bara, då är jag vaken. På planet gick det inte att sova någonting. Men ändå så lyckades jag somna kanske totalt en timme. Jag vet inte. Det var folk och bebisar som skrek överallt. Det luktade bajs. Det var bara jobbigt. Så att pensionär bredvid mig som var skitjobbig också. Och jag fick den sämsta platsen längst ut också. Så jag och Daniel satt inte ens bredvid varandra. Så det var sämst, det gick inte att sova. Sen när vi kom hit, vi sov inte någonting typ i början. Nej. Jag tog typ en powernap sen på kvällen typ en timme. Så jag sov inte någonting på hur länge som helst. Och när jag inte sover någonting på ett dygn, alltså när jag dygnar, jag blir sjuk. Alltså 9 av 10 fall. Så det har lärt mig att dygna ska jag inte göra. Men nu är det ändå. Och jag får skylla mig själv. Jag har lite, eller jag har ont skulle man kunna säga. Inte jätteont, men inte lite ont heller. Jag har normalt ont i min högra halsmandel. Inget mer. Jag har döpt hans halsmandel till Peter. Ja, jag har ont i Peter, okej. Okay. Så jag har ont lite i min Peter nu. Inte jättemycket egentligen. Jag låter säkert frisk och jag är inte förkyld. Alltså så här så. Och det är inget annat. Jag har inte feber, ingenting. Det är bara att, jag vet inte, jag är lite sjuk bara. Och fan vad du ska stå nära mig, Daniel. Men Daniel, det här är inte det, helt ärligt. Det där är så här, nu. Jag vill få med alla så här detaljer. Nej men Daniel, snälla backa. Snälla, kan du backa? Daniel! Okej då. Tack. Så jag ville ju filma lite gymvloggar här utomlands nu, när jag är frisk från min köttelfeber. Men så blev jag ju lite sjuk där ändå. Så jag tänker att
Förhoppningsvis så kan det hjälpa lite. Förhoppningsvis kommer vi kanske kunna gymma om typ så här 3-4 dagar, jag vet inte. Sista dagarna här på resan. Men idag och imorgon tror jag inte vi kommer kunna gymma i alla fall. Vi får se, vi kanske vaknar upp imorgon och är friska. Då drar vi ett gympass. För jag vet att de har några nice gym här i närheten som jag jättegärna vill testa. Det vore fett som fan. Så gymvloggar kanske kommer under en resa, men det är ingenting jag garanterar. Så hata inte på mig. Jag tar vitaminer hemma och grejer också. Så det var inte, jag vet inte fan om det hjälper någonting. Men skitsamma, nu babblar jag bara på onödigt om det här. Jag tror inte folk vill höra om att jag är sjuk hela tiden. För folk vet redan att Samuel har sämst immunförsvar i hela Sverige, kanske hela världen. Och om det är någon som sitter där med ett bra immunförsvar och vill donera till mig, så finns jag tillgänglig. Tack på förhand. Yo, Samuel is back on track. Jag har varit handlat lite. Så lite typ lunch slash middag till dig och mig. Vi gör en haul, vi gör en haul. Först och främst, chips. Strong cheese and onion. Vatten. Här är din mat, Daniel. För du vill ha någon... Hittar du? Ja, men det här är trevligt. Ja. Chicken chow, nice. Det här är min mat, en pirre. Och den här ska du testa. Vad är det här? Det här är 18 plus grejer. Fast det verkar inte vara som att det är 18 plus för... 12-åringar kan köpa det här. Daniel hatar bärs. Det här är inte bärs. Nej, det är det för fan inte. Det är cider. Apples. Åh, jag läser inte ens. British. Ja, just det. De är britter, de som jobbar på den här butiken här. Ja, jag sa ju det. Jag bara, abla engelska. Jag bara, I'm British. Jag bara, okay. Ja, båda de där. De bara snackar britt. Jag bara, okej. Okay. Ja. Ja, jag trodde det var en bärs. Skitsamma. Nej, ja, jag hatar bärs. Ja, du ska dricka den här sidan sen. Den var, vad kostar den här? Var det 0,9 euro. Så typ, 9 spänn. Ja, men typ 9-10 kronor typ kostar den här. Nice. Så ja, den skulle du dricka sen. Jag glömde Pantoxen också. Ja, det är Pantoxen. Mm. Ja. Och sen köpte jag, det här har vi sagt att vi ska köpa, men vi hade gjort det. Vänta, får vi visa? Fuck, till mig. Inte värsta grejen. Det här var halen med samarbete för slut, så lämna en like om du tycker det. En Kukulianus, Flianus. De har väldigt bra fjädrar, men jag känner att den är fake. Nej, det kanske är det. Känn på jorden, känn på jorden. Nej, den är kanske bara lite torr. Vi är ju på Lanzarote. Vi är på Lanzarote, så man vet aldrig hur växten är här. Jag vet inte. Man vet aldrig hur de är. Man vet aldrig hur de är. Vi kan fråga Peter. Vi kan fråga Peter, men han kommer jaga oss med en centimeter. Hej, yo. God morgon Europa. Vad är klockan nu? Klockan här är 21.24 nu. Den är 22.24 i Sverige, för klockan är en timme bak här. Det är kväll nu helt enkelt. Vi tänkte att vi inte filmar någonting på kvällarna här. Eller kvällarna, det här är andra kvällen. För vi filmade ingenting igår kväll. Men vad händer? Det är en massa folk här. Vad gör de här? Nej, men helt ärligt. Vi tänkte gå och köpa lite mer vatten. Jag köpte två vatten, men de är typ slut nu. Kanske de är typ snacks, eller jag vet inte. Nej, jag skulle bli en fitnessprofil. Jag fick en kommentar på min senaste video bara. Nej, jag fick ett Insta-DM idag. Sampa för fan, sluta upp med den jävla skräpmat nu. Kom igen, tagga till lite och bygg upp en bra fysik nu. Jag bara så tänkte bara, vad har jag ätit senaste veckan? Hamburgare, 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 ost, bacon, bullar. Så vi skiter i snackset ikväll. Nej, va? Nej, ska jag vara. I alla fall, vi ska bara gå egentligen och kolla runt helt enkelt. Mycket helt enkelt ordet använder jag just nu. Förlåt för det. Det är helt enkelt. Men det är helt enkelt jävligt nice. Och lämna like så får ni. Jag sov bara i förut, typ 2 timmar någonting. Jag snarkade och allt möjligt. Så. Pass omna, jag gick in och vilade i vårt sovrum i 5 minuter. Och när jag gick in så var solen uppe. När jag kom ut var solen nere och det såg ut så här. Grejen är att solen går ner så jävla snabbt. När den väl går ner så går den ner. Bam! Så det är alltså så snabbt, det är helt sjukt. Den det går ner. Det finns ingen solnedgång här. Nej, jag tror inte det gör. Nej, det gör typ inte det. Eller jo, det gör det, men alltså ja, det går väldigt snabbt. Alltså i och jävla vilken King Kong bil. Wow. Nej, då hade insommat som fan. Eller var det jag som? Nej. Nej. Det, jo, det var insommat som fan. Nej. Jo, jag svär. Solen går ner väldigt snabbt. Den går ner runt typ så här 7:30 på kvällen. Tror nej. Nej, det var runt. Vad gör du? De jag blinkar. Kan du sluta? Jag gör inget. Okej. Okay. Den går ner runt typ 18:30 typ. Alltså nej, det är senare alltså. Det är fan senare. Jag vet inte. Välkommen. Skitsamma. Är det Heineken bar? Nej, det är inte. Jag hatar ordet influencer. Det är du också. Och därför så står det inte influencer på den här tjejen. Och ni kollar här. Och så kollar ni här. Jag är en influencer. God morgon
morgon Sverige. Jag skojar bara, vi är inte Sverige. Vi är kvar på ön här. Och jag vet faktiskt inte riktigt vad som händer. Jo, det är faktiskt god morgon från min sida och Daniels sida bakom kameran där. Tjena, hej, läget, nice. Grejen är så här, idag är det ganska molnigt som ni ser. Det är hyfsat varmt ändå, typ 23 grader va? 23-24 tror jag det var. Ja, men varmluft. Ja, det är varmluft som fan. Det är skönt. Det blåser dock inte någonting idag, typ Daniel. Det är faktiskt skönt. Det är nice, det är när det är väldigt varmt, när det är väldigt varmt blåser det. Ja. Och när det är väldigt molnigt så blåser det inte, och då nej, är det... eller hur, det är det jag känner. Men ja, vi tänkte faktiskt, vi har inte käkat frukost eller någonting. Vi vaknade lite senare då. Eller alltså, jag var vaken när frukostbuffén var vaken och grej. Eller när den var där på hotellet, när den men var man uppe hade lite energin att gå ner. Men dit. Nej, jag tyckte det var skönt att ligga i sängen och så här, dra vi och köpa något mer nice istället. Det, jag tror det blir roligare. Men jag tänkte det, ja just det. Vad fan, det senaste vi filmade igår, vad var det? Det var när vi stod på vägen också, går ja, själva. Vi stod här typ. Vi drog och köpte cola och vatten, så drog vi till hotellet. Vad fan, vi käkade ingen middag. Nej. Vi gjorde inte det. Det här är sjukt. Jag har inte käkat någonting på. Jag räknar ut. Jag tror det är närmare 20 timmar typ. Jo. 20. Nej. Pizzan. Vi käkade det vi alltså tidigt. Typ så 5-6. Skitsamma. Ja. Fan vad jag bara står och ballar. Nej. Skitsamma. Vi ska dra till en. Vi har inte käkat på alltså länge. 15 länge, timmar. Länge, länge. Väldigt länge. Ja, min mage, jag skulle kunna äta en häst alltså. En hel jävla gorilla nästan. Så vi ska dra till en supermarket här som ska tydligen vara så här fett stor och fett nice. Det är en galleria här borta. Vi har aldrig varit där. Ja. Och där finns det så här någon Lidl och grejer. Så här massa vi litar nice. Inte på så här restauranger, för man vet inte hur mycket man får. Nej, vi tänkte käka frulle på en restaurang här. Men vi bara, tänker man bara få en liten macka liksom. Ja, som jag sa, jag skulle kunna äta ett djur liksom. Det är, jag vill ha mat. Vi måste se vad vi köper liksom. Ja, exakt. Så nu drar vi till en jävla affär. Oj, fan vad svär, förlåt. Oj, det är så jävla igen. Ah! Ja, nu är vi här i supermarket, ska vi in? Nej, det ska nej, vi inte. Nej, ska vi verkligen inte. Jävlar, Burger King hittar vi. Vi bara sprang på det här. Fan vad gott. Alltså, det är inte en kopp där. Oj, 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 oj. Vi ser det här. Oh. Det är inte en kopp där. Fan, vi ska äta. Det är att man får maten alltså. Fort. Ja, man får det va? Ja. Vi ska äta som gudar. Vi ska äta som riktiga gudar. Vi ska må i kaggen. Vi ska må i vår fucking kagg. Vad blir det för burgare? Crispy chicken eller så? Ja, om de har den. Jag vet inte vad det är på spanska, men den är jävligt nice. De som vet, de vet. De som inte vet, de vet. Ja, de har såhär orange chicken. Eller har de det? Kanske i Sverige också, jag vet inte. Ja, de kanske har det. Jag har sett det. Vi beställer något gott, så ses vi när maten har landat på bordet. Det blev någon kycklingburgare för mig och två cheese och en vatten. Så vi inväntar lite gott frulle, helt enkelt. Okej, vi har suttit och väntat på vår mat här nu en stund och jävlar vad lång tid det tar. Det är inte en kotte här, alltså verkligen, det är helt dött alltså. Kommer vår mat där, wow wow wow. Alltså, jag tror inte ni fattar hur tomt det är här. Jävla mat. Okej. Min har inte kommit än, men den kommer snart. Oj, hallå. Nu jävlar kör vi. Ska vi, typ, vi sitter inne här uppe. Men min mat då, det är lilla. Ja, men här, jag tar den här. Hejdå. Din mat lär ju komma när som helst, eller? Prulle. Damer här, stora början och två lite mindre. De heter Daniel, de heter mig, nästa. Allt mitt. Okej, loppa, nu ska vi ta den här stora början och kolla vad den går för. Någon sån här chicken. Jag vet dock inte hur den smakar i Sverige, så jag har inte så mycket att jämföra med. Jag säger bara om den är bra eller dålig. Vad varm. Vad varm den här var. Vad skitvarm. Varm så in i helvete, och jag har ändå väntat. Alltså lätt över 5 min innan jag började käka den. Lätt. Och jävla isen var fan högre än jag vet inte vad. Okej. Ej, ett gym här. What the fuck? Ett gym. Där var ett gym och nu försvann Daniel från mig. Jag vet inte varför han stack iväg. Vart är Daniel? Här du. Jag gick in så här, filmade gymmet. Okej, okay, där sa jag det. Gjorde det va? I alla fall, Donken, vad fan snackar jag om? BK, det var rätt nice. Alltså början smakade typ exakt som i Sverige. Jag vet inte, i alla fall cheeseburgarna. Men fan, personalen var inte jävla glada med mig. Jag såg ju så här vloggar grejer inne. De bara, no camera in here, the location. Jag bara, why? No camera. Why? No camera here in the location. Okay. Det är fan ett hotell alltså. Typ, alltså det går till pool och grejer där borta. Ja, det är fan nice. Dunder. Men nu ska vi till en galleria typ som ska ligga ganska nära här. Och kolla vad den har att erbjuda. Så vi syns där. Wow, tja! Var du här? Jag såg inte det. Där är du. Fan. Jävla torget, kolla. Oh jävlar. Vad händer? Men typ, har du tagit in aloe vera kan? Jag har inte tagit redan, men jag har med mig det. Vi är framme vid köpcentrumet, gallerian, jag var nu är. Jag vet inte riktigt. Jag vågar inte luta mig bakom det. Nej, de har julpyntat då, kolla. Alltså, de som lyssnar på julmusik säger i november, det är tidigt. Det är tidigt. Det är som alltså, de som går på Halloweenfester i november. Ja, alltså, på riktigt. Kan vi bara ta en tyst minut för det här? Alltså, folk som ligger upp på Insta-story och Snap-story. Okej, grejen så här, i Sverige verkar man fira Halloween hela oktober. Ja. Och in i november. Alltså, grejen så här, Halloween är 31 oktober.
Exakt. Folk firar Halloween liksom 2 november och går på Halloweenfester klutsig. Man bara, vad fan håller ni på med? Brorsan. 4 november. Är det 4 november? Ja. Och jävlar, ja då, vad, alltså, det är så här typ askonstigt egentligen. Går in så här, ja, på klubben så här, helt så här blodig. Man bara, vad så här, gör du? Ja. Ska du mörda någon? Alla, alla stories jag såg där var, ja, Halloween-relaterat känner jag träffade. Ja, verkligen. Alltså, ni kan ju skriva till oss på, i kommentar down below eller någonting och be om ursäkt. Vad fan, nej jag ska bara. Nej. Ni behöver inte be om ursäkt. Fest är fest, ha så kul. Ja, okej, nu går vi in i gallerian och kollar vad som händer här. De har biograf och massa King Kong grejer. Sara här och massa annat roligt. Vi kan åka den här hästgrejen kanske. Men nej, jag ska bara, det gör vi inte. Du menar karusell? Karusell, exakt så heter det. Ja, den här rulltrappan funkar ju här så. Fan vad mätt jag blev på den här början av grejen. Jag med. Känns att jag skulle kunna äta en oxe eller vad det var, men... Stanna lite. Det var bara 3 böjer. Kom nu. Åh! Oh, fuck! Ja, vad ska vi göra? Ska vi köpa kläder, mat... Just det! Den här supermarketen, det var en skitstor supermarket här som vi ska dra till. Hej! Ska jag ta tufftåget? Jag ber dig! Har du min? Hej! Vi står här. Age. Det står ingen... Vänta. Står någon age här? Det står inte det. 2 minuter, 2 euro. Jo, 2 till 10 år. Är det 2 till 10 år? Ja, vi skiter i. Alltså du får fan plats dit. Okej, mat i pengen. Nej, den välter typ. Ja, men mat i. Kör. Hej! Hej! What the fuck? Åh, oh, fy fan. Är Daniels bra eller? Tjena. Alltså Daniel, kliv av den här nu. Kliv av den här. Kliv av den i farten. Kör! Som är kräven. Jag vet inte vad jag håller på med. Jag tänkte så här, content, vad fan. Men alltså, helt ärligt. Det här skulle ta 2 minuter, den tar aldrig slut. Det skulle ta 2 minuter. Jag vet inte vad det där var. Klassade som Fast and the Furious 9 leaked footage. Hej loppa, nu sitter vi här på en gräsplätt. Ja. Mitt ute ingenstans. Eller det är det väl visst det. Men vi fick typ, fan vad sega vi blev. Vi bara satt oss här och varit så här skitsega. Wow. Nej alltså jag vet inte, det är ingen sol, eller det är bara moln liksom, det är så det, ja, det är dock ganska skönt, men ändå är det, jag tänkte typ såhär bara lägga mig på stranden och träna lite då, vem som ska jag på snap eller men det kan man ju inte idag helt enkelt, nu vet jag om det blåser, nu kommer någon vind där. Vi är jättelångt från vårt hotell och vi orkar inte gå tillbaka, så vi har ett litet problem här. Om vi ska hyra en moppe och åka tillbaka, eller om vi ska ringa en ambulans och säga att vi har ont i magen, så kommer vi tillbaka snabbare, för jag orkar inte gå. Någonting av de två, vad hade ni gjort? Pausa videon, kommentera i kommentarsfältet. Hyrt en moppe, åkt tillbaka till hotellet eller ringt en ambulans. Om jag går och hämtar någon och bara, hey, hey, he's bleeding. He has very ont in his kage. Ah, my stomach. Undrar om vi skulle kunna få åka en ambulans då, det vore jävligt skönt. Sen jag kom fram till hotellet bara, prankad! It's just a prank, bro. The camera is right here, the camera is motherfucking right here. Yeah, you know what I'm saying, man. What's happening? What's popping, man? So you're gonna buy this t-shirt, I don't give a shit what you gotta do, because it's a hamburger. It's a fucking burger. It's a fucking burger, man. Dan tycker jag borde brösta 80 spänn för att köpa sådana. Jag funderar fan på att göra det också, helt ärligt. Kolla ju, den är så elastisk, så det är nice. Och fy fan vad skön den är. Ey, vår rulle ska köpa den alltså. Och det här är en... du ska ha en... Ge mig en M alltså, ge mig en M. Den enda L som finns. Vi spikar den. God morgon, god middag och kväll, damer och herrar. Nu är klockan typ 9:15 på kvällen. Jag och Daniel somnade, brukar ta en powernap. Vi la sängen och bara blundade. Det var inte meningen att sova. Jag sa till Daniel, jag bara, vi ska bara blunda lite. Jag bara sa till Daniel, testa blunda, det är fett skönt. Och så gjorde vi det. Och så blev det som det blev. Vi har bara käkat Burger King då på hela dagen. Och sen lite typ såhär kakor. Alltså ni fattar inte hur hungrig jag är igen nu. Alltså nu är det så här, käka en oxe igen verkligen alltså. Så nu blir det till någon restaurang som har öppet lite senare. För alltså jag vet inte om det är mycket som är öppet nu. Annars blir det den där Vi skulle äta något grönt och skönt vill Daniel äta. Jag var taggad på att käka någon nice middag, alltså typ någon riktigt så nice. Vi har fått lite tips och tricks av lite folk här. Men det blev ju verkligen inte det. Vi käkade på en lökig kebab mitt i natten. Eller mitt i natten, vid typ såhär 12 häromdagen. Och det var
Det var fan inte nice alltså. I värsta fall blir det väl där igen, för jag är, men jag är verkligen inte sugen på det. Alltså verkligen inte. Jag kommer inte äta där. Nej, inte jag heller. Vi går på gatan nu och hittar någonting. Okej, fun fact nu. Fun fact, Daniel. Okej, ni ser här. Nej, ni ser inte. Stolen där då. Våra grannar här då. Det är en tant som har suttit på den där stolen. Högra stolen här. Hon har suttit där från morgon till sent på kvällen. Alltså, vi har gått här fram och tillbaka. Alltså, upp här. Bla, bla, bla. Hon har suttit där varje gång vi har gått här nu fram och tillbaka. Det är helt sjukt. Jag skojar inte. Ja. Åker hit på en semester för att sitta på en vit plaststol utanför sitt rum. Ja, det var något nytt alltså. Jag vet inte. Kanske bara vid dega. Ingen aning. Vi ses på någon nice restaurang alltså. Eller någon nice. Det kan inte lova att det blir. Vi syns då på restaurang. Tjo allihopa. Vi håller på. Vi försöker hitta en restaurang här i gatan. Men vi vet inte vad vi ska ta. Men vi är Daniel inte för. Är helt nyvaken. För som undrar att han är lite borta. Restauranger som har olivolja. Alltså här. Precis. Alltså det här är grejer. När man käkar pasta eller sallad. Alltså. Jag vet inte. Samuel. Det här. Jag är lycklig. Jag är inte jättestort fan av olivolja direkt. Bara då är det dags att bli det. Du ska ha det på din pasta idag. Vi hittar en restaurang här. Hjälp mig med eld och grejer här. Wow. Nej men det, jag tog en pasta carbonara, bacon cheese och grejer. Så här. Det är ändå nice, jag vet inte. Vi tog bara något snabbt nu. Eller vi gick längs gatan här och plockade någonting roligt på vägen. Som sagt, vi har bara käkat burgare, kebab och pizza nu i 3 dagar. Det funkar inte alltså. Nu smäller vi av med något annat. Byter av med något annat kanske. Jag vet inte, jag kan inte snacka. Tja, jag vaknar precis. Hej, allt bra. Välkommen till en ny video på kanalen. Damer och herrar, maten har anlänt och så här ser det ut. Pasta, carbonara och något vitlöksbröd. Tog lasagne med mozzarella. Det är inte mycket lasagne egentligen, om jag ska vara helt ärlig. Jag hoppas de vet hur man gör mättande mat. Det hoppas jag också. Det här ser dock jävligt gott ut. Det är som lite ostar grejer. Enkelt. Så, ja. Nu äter vi. Nu äter vi och mår bra. Alltså, jag tror inte ni fattar hur hungrig jag är. Alltså, det är värre än i morse tror jag, med BK. Nej, det är inte. Nej, det är typ likadant. Ja. Vi har käkat klart och jag känner mig som en ny människa. Jag mår fett bra. Här står jag med min egna lilla flashlight. Hej, ser ni mig bra? Lämna like i så fall. Hej. Bra mat som fan faktiskt. Jag tyckte det var riktigt gott. Vad tyckte du Daniel? Det var fett nice. Det var... Ja, man blir perfekt mätt. Man blir perfekt mätt. Jag tog Daniels bröd också nästan. Typ, det var inte vitlöksbröd. Det var bröd med vitlök. Det är som ramlösa med hallon. Jag tyckte det var... Alltså, vad är det för men lyssna, du är fint. Jag tänkte såhär. Ja, men vi säger typ såhär. Vi har alltså, nu filmar du så här och snackar med vem? Typ såhär, om man har en läsk såhär. Det är såhär cola och sånt. Det smakar liksom legit cola. Men såhär, ramlösa Loka. Det är såhär. Det är såhär om det finns typ hallonsmak. Annars, det är såhär lite smak. Det är såhär eftersmak typ. Det här hade såhär eftersmak på vitlök. Det smakade inte vitlök. Exakt. Alltså under brödet så var det såhär vitlök. Över var det såhär rostad. Ah, skitsamma. Jag tror inte folk blir kämpa. Vi har faktiskt tänkt avsluta vloggen här. Först vill jag bara säga tack för alla följare på Instagram. Det är helt galet. Vi är nästan 100k nu. Jag tror vi har, vi kan kolla nu. Jag tror att du har 99 362. Jag vet att jag har mer. 99 430. I nuläget så har vi så mycket som 99 400. Om vi ska vara exakt där, 99 406. Så vi är 600 följare ifrån 100 000 på Instagram, vilket är sjukt galet. Så om ni vill gå in, supporta och följa mig, hjälp mig till 100k. Följ jättemycket mig på Instagram, SampeV2, kommer lämna länk i beskrivningen eller står det på skärmen just nu här. BAM! Inför. Hej. Hej. Good, all good. You? Yeah. Happy? Happy. Good. Tack, man fortsätter. Ja, kom fram en corner där och ville bara... Var med lite. Han vill vara med lite. Jag menar, nice att han har så här familj och barn och grejer. Tack så fan för responsen på förra vloggen. Jag såg nu, alltså jag la upp den för kanske 10 timmar sedan. Den har nästan 90 000 views. Så tack så fan till alla som har kollat på den. Glöm inte att prenumerera på kanalen om du är ny och du diggar liksom det vi lägger upp härifrån. Och annars också. Vad mer ska jag säga? Ha en fortsatt trevlig dag kväll, så hörs vi imorgon. Förmodligen. Eller imorgon, det vet jag inte. Det är klart. Det är klart vi gör. Tjena, hej. Läget nice.